men det är en ny dag och nya möjligheter. Det kändes som en bra dag till att börja med. Och det ska fortsätta vara en bra dag. Det är precis vad det är och ha lite grej på varje bike. Och det bästa är att jag fick betala den här skitboten. Men om man ska tänka positivt, vända om allt negativt till det bra, då kan jag tänka att jag har köpt grej på varje bike som jag inte hade presentkort. Så ganska bra ändå. Så jag ska truga in med lite. Det är det här som bygger min vackra kropp. Mackor. Lite macka. Och sen ska jag utcykla. Ni förstår varför jag blev en cykelkompis. Så ni slipper se mig ranta på sociala medier om min cykling. Men innan jag ska utcykla så ska jag visa. Det fanns en idrottslärare på skolan som sa att det viktigaste man ska ta hand om det är sina fötter. Och vem tar hand om sina fötter? Det är inte många som gör det. Men jag gör det. Har börjat i alla fall. Det här är fan en life saver. När man har hålfot. Kung. Ja, nu har jag förberett mig med sax. Om jag vill klippa. Men vi får se. Nej. Jag fick ju större fötter när jag var gravid. Jag gick från en 37,5 till en 39. Ladies, ni som vet, ni vet. Det här med gravida fötter. Men man kan klippa i alla fall, men det behöver inte göra det. Så att ut från gamla och in i de nya. Så nu kan man tuffa på gladligen ute i skogen och inte få ont i fötterna. Toppen. En annan sak som jag har byggt med sig, förutom slang, pump, vatten, däckkrängare, så har jag glömt någonting. Det är snacks. Snacks. Man vet aldrig när blodsockret tryter. Det är bäst att vara förberedd. Det är faktiskt trevligare att tvätta cykeln med någon också. Men I guess I'm forever alone ett tag till. Peace out. Den här cyklisten, hon har gjort sitt för idag.